Men okej, låt oss, vi har ett tajt schema här idag, så låt oss komma in då på den här boken som heter Orania att bygga nation, och den är ju på väg från tryckeriet i detta nu. Kort Jonas, vad är det här för bok och varför har du skrivit den? Vi befinner oss ju i en demografisk förändring i Sverige och i hela västerlandet med mångkulturens införande. Det har ju kommit med enorma konsekvenser för oss som folk över hur vi vill leva i våra egna länder, och vi är på väg att bli en minoritet i vårt land. Och den här boken tjänar till att kolla på ett worst case scenario. För Sydafrika befinner sig i en långt mycket värre tillgången situation, och de har också presenterat andra former av lösningar som vi inte riktigt har sett i övriga delar utav västvärlden. Så den här boken ämnar till att inspirera, få en att reflektera och se vad som kan vad man kan lära från de som har det värre än vad vi har. Mm. Ja, Sydafrika är ju väldigt, väldigt intressant, för att en sak som jag ofta tänker på när man pratar demografi med människor och sådär, liksom vad är Sverige på väg någonstans och sådär. Och då säger ju många att liksom, men bara det blir tillräckligt illa så kommer liksom svenskarna säga ifrån. Och det är en flytta ifrån, tror jag menar. Nej, men det är en fin men ganska naiv förhoppning. För att om vi tittar på utvecklingen i Sydafrika, den demografiska utvecklingen under hela 1900-talet, så är det ju snarare så att vita sen gav bort det man hade. Och de senaste 30 åren då, sen apartheid föll och det har varit svart styre, så har vi ju sett de här farmarmorden och den pågående liksom diskrimineringen av vita, uppmaningar till folkmord. Men det betyder väl inte att alla vita, eller ens majoriteten av de vita i Sydafrika, organiserar sig för att förändra det här, eller? Det beror på vilken utsträckning du menar att man är organiserad. Tar man till exempel föreningen Det fria Sverige, så finns det ju en motsvarighet till det i Sydafrika som heter Afriforum. Och är du afrikander och konservativt lagd, så är du i praktiken medlem där. Jag har nog inte träffat en enda konservativ afrikander som inte är det. Och då är frågan så här, om är ett medlemskap att betrakta som en organisering i sig? Kanske inte, men man är med i alla fall medveten om problemen på ett helt annat sätt än vad gemene man är här i Sverige. Så det är mycket, mycket mer påtagligt. Och man känner det när man är där nere och arbetar också, att det finns en helt annan form av uppslutning av det egna folket. Till exempel tar man kampen i svensk kontext, så är det ju en stor del över att vi pratar med andra svenskar. Och vi gör det i en polemisk mening. Men där nere så är inte så dialogen riktigt förs, utan där handlar det mer om att hur ska vi kunna arbeta och ta oss ifrån det här problemet. Och sen så är det ju en uppsjö med olika svar och organisationer som arbetar för att lösa det här. Och många arbetar ju med för att få ett internationellt erkännande för de problemen de har. Och sen så har vi projekt då som Afriforum, som arbetar med att organisera grannsamverkan runt om i hela Sydafrika. Och har egna jurister som hjälper sina medlemmar ifall de blir diskriminerade på något sätt. Och även projekt då som Orania, där man väljer att börja om på början, på nytt. Ja, precis. För att det är det. Jag tror många av våra tittare och lyssnare känner till Orania, men det är säkert inte alla. Så om du skulle beskriva Orania för någon som aldrig har talat om det, vad skulle du säga att det är då? Det är ett nybyggarsamhälle. Man ska föreställa sig att Sverige är så långt tilltyglat, det är så illa ställt med Sverige, så en handfull svenska familjer flyttar ut in i den djupa Värmlandsskogen där det inte finns någonting, hugger ner lite träd och bygger upp lite timmerhus. De är 13 personer 1991, när de startade Orania, till att det idag var en stad med 3000 invånare och ett eget college. Mm. Så det är vad det är. Och nu, de har ju andra former av demografiska utmaningar än vad vi har i Sverige. Det finns vita orter i Sydafrika, men det finns ingen vit ort där vita är i majoritet, utan man dras hela tiden med de här problemen med de kringliggande kåkstäderna som är väldigt numerära,
och som kommer att utkräva ett politiskt inflytande i de miljöer de finns i, bara baserat på deras numerär. Så de stod inför den utmaningen att ja, men vi måste flytta där ingen bor. Så de flyttade ut till en halvöken som är väldigt glesbefolkat. Det är så pass glesbefolkat så att skulle man se till en organisk tillväxt av den här staden så skulle den kunna liksom växa till, sig till en miljonstad innan de ens har sprungit på några kringliggande städer. Mm. Ja, det är väldigt spännande och inspirerande ska jag vilja hävda. Magnus, det här med Orania, är det någonting du har följt eller så? Ja, hela sydafrikanska situationen har jag också följt under ganska många år. Delvis tillsammans med Jonas i början. Sen så tog annat över medan Jonas fortsatte ett mycket bra arbete för deras sak så att säga. Och det som fascinerar mig mest i dagsläget är ju det som man gör i Orania med att bygga nytt. För det är lite det som det fria Sverige är inne på. Det var ju också sånt som låg till grund för vårt arbete med det fria Sverige. Sen skiljer det sig väldigt mycket åt också såklart. Jag tänker en sak, Jonas, som du kanske kan förklara också innan vi går vidare och tittar på den här mycket trevliga boken. Hur ser du, alltså, har man bara åkt dit och satt ner bopålarna och erövrat stad och sagt här bor vi nu? Eller hur funkar det rent juridiskt? Kan man bara liksom, vi kan ju inte åka in i Värmlandsskogen och slå ner bopålarna. Hur gick man till väga? Man köpte ett, de gick ihop de här familjerna, en handfull familjer, och köpte marken av den sydafrikanska staten på slutet av 80-talet. Mm. Och då köpte, det var en gammal nedlagd bruksort, är fel att säga, för det var liksom inte en bruksort utan det var en gammal barackstad där staten hade byggt upp tillfälliga baracker för arbetare som byggde på Oranje River. Oranjeflodens damm då. Mm. Så det fanns en väldigt lätt barackinfrastruktur då, som de köpte ut av staten. Jag tycker det är intressant att du säger det där också, att de köpte slut på 80-talet. För att vi pratar ju ofta när det gäller det fria Sverige och liksom det här att skapa enklaver och det. Att vi måste göra det nu, inte när skiten träffar fläkten. Precis. Och slut på 80-talet, det är fortfarande apartheid, det är fortfarande ett vitt styre. Till stora delar. Men ändå så ser ju de här familjerna att vi kommer behöva någonting och vi måste börja bygga det nu. För vem vet hur det ser ut, eller vi kan föreställa oss hur det ser ut om 30 år där vi är idag till exempel. Och ännu mer hur ser det ut om ytterligare 30 år. Mm. Och vad måste vi ha på plats tills dess? Och det här är ju samma sak som när vi pratar om det fria Sverige och det arbete vi gör nu. Jag kan förstå att många som kanske lever i så här medelklasskvarter i Stockholm och så där, det är ofta ganska lugnt. Speciellt om man inte behöver skicka barnen till skolan i något problemområde och så där. Att man inte riktigt förstår. Så här, men vadå, vi kan ju bo här. Mm. Ja, men snälla nu, backa och så extrapolerar du det som har hänt de senaste 30 åren över de kommande 30 åren. Då måste du förstå att det här området du befinner dig i, speciellt om du är relativt ensam med liksom de här tankarna och så, Det kommer vara ett mycket, mycket mer utsatt område. Ja, det kommer finnas andra som gated communities och så vidare för de som kan köpa sig till det. Och det ser vi ju runt om i hela Afrika, där hur vita lever i sådana, och i Sydamerika. Men det kommer absolut inte vara för alla. Och det kommer egentligen inte bygga på någon uttalad nationalistisk grund, utan man vill bara skydda sitt eget. Så att göra jobbet innan djävulen står i farstun. Mm. Det är liksom det som är avgörande. Ja, och det är ett jättestort problem. Och när jag har varit i samtal med grundaren, han som flyttade ut dit, en av de första som flyttade dit, så hade de en bild av att ja, men det här kommer ju folk, vi kommer bygga en folkstat av det här. Bara med en knapp tryckning nästan. För folk kommer ju inse att vi lämnar ifrån oss det landet, vi kommer förlora kontrollen och vi måste återfå politisk kontroll, för det är därifrån vi kan bygga ett säkert samhälle, och vi ser idag att de är väldigt osäkra, och jag tror det bottnar i två saker. Det ena är att när man kommer från den maktställningen som den vita minoritetsbefolkningen var i Sydafrika, på samma sätt som vi är i kontroll över det här landet, det är helt otänkbart för det kollektiva medvetandet att man ska gå från att ha varit i fullständig kontroll
till att inte ha någon kontroll alls. Det existerar liksom inte i sinnet. Och sen den andra boven som kommer in som en följdvåg på det där är att man känner sig berättigad. Vi känner oss berättigade till Sverige. Det här är vårt land. De här människorna som är här och förstör tillvaron och utsätter oss för en osäkerhet, de ska inte vara här och de ska skickas hem. Och det finns en berättigad attityd till det, att vi har rätt till det här. Och är det någonting som är väldigt giftigt, för att bara ta ner på individnivå, bara för att göra det lite enklare att förstå, att ha med berättigade människor att göra är extremt påfrestande och väldigt giftigt. Det är inte en stabil grund att stå på för att göra någonting konstruktivt. Och det är utav den anledningen att de inte tar avstamp från de faktiska omständigheterna som råder. Mm. Sen man ser också många framförallt boerättlingar, eller boerna, inte boerättlingar, boer i Sydafrika, alltså de som har gamla farmer och liknande som de har haft i 100 år eller 200 år eller vad det kan vara, de säger också det, att jag kommer inte flytta från min farm för att starta en ny farm i Urania, utan man är väldigt bunden till så här, men då ska jag stå, jag stannar här och kämpar, och så kanske hela deras familj blir slaktad, vilket händer med jämna mellanrum. Men som du säger, det finns ju någonting här, jag såg någon i chatten som skrev att man måste nog vara nybyggare själv. Du måste ha nybyggarandan för att liksom dra till Urania. Även om du bor mitt i ett liksom fientligt område. Du måste ha den attityden, annars så blir du kvar. Mm. De som flyttar, så är lite överraskande nog, genomsnittsåldern är jättelåg i Urania. Mm. Och det är anledningen att de som flyttar dit, det är de som har en insats i samhället. Alltså barn. Ska mina barn gå i en svart skola där de får lära sig den svarta synen på historien som en historia under deras förevändningar som rättfärdigar dagens system, där de själva stigmatiseras som bokstavligt talat stigmatiseras som den onda historiska boven som har gett upphov till alla Sydafrikas problem. Både den nuvarande sydafrikanska presidenten och den förra har i väldigt skarpa ordalag sagt att de problem vi står med här i Sydafrika idag, de kan härstamma till 1652. Alltså när Jan van Riebeck, den första holländaren, som kom till vad som idag är Kapstaden. Mm. Jag ska säga det, för vi ska prata lite om, boken här nu. Och den släpps ju då i samband med konferensen Fria Ord som vi har här i Svenskarnas hus 30 september. Och då kan man köpa den på plats. Är man lagd åt det hållet kanske man till och med kan få den signerad på plats. Du kommer också finnas en veckan helgen efter på Svenska Bok- och Mediamässan i Stockholm. Så man kan köpa boken där. Och är det så att man inte kan komma på något av de evenemangen och ändå vill ha boken, så går det att förbeställa den. Vi har länkar nedanför. Men passa på att förbeställa boken nu om du inte ska komma på något av evenemangen. Så dels får du den ju i god tid, så att säga. Och jag vet inte, det är väl alltid en begränsad upplaga det man beställer från tryckeriet. Så att... Ja, det är att förbeställa, för man vet att man inte kommer på de här eventen. Det hjälper oss med tryckkostnaden och att säkerställa att vi får en bra upplaga till konferenserna. Mm. Och jag vill bara säga det, gör det. Alltså, vi ska gå igenom den och titta lite på den, men jag har suttit med den här. Ja, du har ju varit inblandad, Magnus. Jag är lite inblandad i den här, absolut. Det är du som har skrivit allt. Jag har skrivit allt och tagit bilderna. Han är bara den snygga galjonsfiguren. Nej, jag fick äran att hjälpa till här med sättningen av boken. Och det har varit på det sättet den lyckligaste veckan i mitt liv. För det är så här fantastiska bilder som levande gör berättelsen, så att man sitter och tjuter lite. Vi ska titta på några av dem. Jag ska bara säga då att om jag kollar på innehållet här så blir man väldigt sugen på att läsa vidare. Att bygga en nation, att kavla upp ärmarna, demografi är öde, en robust ekonomi, berättelsens makt, fjärvård, det är så jag läste på tyska, vykort, Afrikas dalkarar, Cape Dutch, sen kommer recept, det är fantastiskt, det ekonomisk styrka och suveränitet. Och du var inne på bilder här, Magnus. Oh. För Jonas, det är ju massor av foton i den här också. Det är inte bara text. Ja, det är en hybridbok. Och det är så brett ämne, för man utgår från utgångspunkten att bygga en nation. Dels så måste man ju kanske definiera för sig vad innebär det
i praktiken och vad är en nation till att börja med? Och det inrymmer en hel del, så det blir nästan som en... Det blir väldigt brett ämne, och jag har försökt hålla det ganska lättsamt samtidigt som det är väldigt tunga, djupa analyser i text. Och så därför inkorporerade jag mina foton som jag tog när jag var där för att skapa en parallell visuell berättelse som löper med texten. Mm. Ja, jag har inte hunnit läsa den här än, men jag tycker att jag vet att så här, det kan ju bidra väldigt mycket också till, för det är alltid svårt, man kan måla upp bilder för sig själv, men att få lite foton till det gör det ju faktiskt enklare att alltså det som, sätta sig in i. Det som gör sig att du egentligen, du kan antingen skippa bilderna och läsa, eller så kan du skippa texten och titta på bilderna, för de berättar en historia i sig. Båda delarna, så de kompletterar varandra otroligt bra. Och alltså Jonas är en riktigt duktig fotograf, det är alldeles uppenbart, och att han brinner för det här är väldigt tydligt. Det finns intensitet och detaljrikedom, och det finns så mycket, det var det jag sa när man satt och jobbade med den, att man sitter och blir så här lycklig, för att jag vet också, och jag känner ju väldigt mycket för våra bröder och systrar i Sydafrika, jag vet att den här boken kommer hjälpa dem att berätta sin historia, och det är någonting som är livsviktigt, för att den vita befolkningen i Sydafrika är långt mycket mer ansatt än vad vi är till exempel, så att kan vi på något sätt berätta deras historia, och det gör Jonas föredömligt här. Och sen får du, ja, jag sa det till dig när vi satt här, jag sa det, hur gör man för att flytta dit? Alltså det är den känslan man får, jag vill vara där, jag vill göra det här med dem. Och sen kom jag på mig själv att jag gör ju det här. Så att, men det är fantastiskt. Mm. Ja, ni är i samma läge som de var 1991. Mm. Kanske till och med ännu bättre förutsättningar. Mm. Det var någon som skrev i chatten där, skulle sydafrikanska staten idag sälja mark till vita på det här sättet? Men det tror jag inte, va, eller? Nej, det är många saker som har fallit ut väldigt rätt för Orania, för att de har agerat väldigt rätt i den meningen att de har föregått många beslut genom att leva de besluten. Mm. Som idag är till exempel Orania, det är klassificerat som en egen kommun. Mm. Och det hade de inte blivit om de hade frågat om det, utan de tog ingen kommunal hjälp från, liksom, även fast flytta ut i ödemarken, så är det ju alltid, kartan är redan ritad, det är en region som ansvarar för det här området. Mm. Så det blev ju en juridisk strid där till slut som hade en väldigt bra timing tillsammans med ett riksdagsval, och varpå de här sakerna behövde lösas i all hast för att riksdagsvalet skulle ha bärighet. Och då klubbades det igenom att ja, men det är en egen kommun då. Nu är ni på recepten här. Mm. Och jag såg att här har vi en melktärt som vi faktiskt blev bjudna på här utav din... Min fästmö. Fästmö, ja. Inte fru. Inte gift, ja, än. Lever i synd. Ja, nästan. Jag skrev fru i texten här, fast hon sa till mig att rätta det tills förrän det är dags. Men det är snart. Är det. Och det här är alltså en sydafrikansk arbetarklassdessert. Ja, men boerna är mer än en klass. Boer betyder bonde. Det är verkligen en landsbygdsfolk, och det är en landsbygds efterrätt. Så de här recepten som är med i boken, de kommer med en text som sätter det i sitt kulturella sammanhang, vad de här rätterna betyder för samhället. Mm. Och det är också så här, vad är en nation om inte det som inryms i det i nästan själslig mening eller i poetisk mening. Och det blir så mycket mer än bara de här hårda politiska analyserna över att om en nation eller en stat, om det är någonting som upprätthåller lag och ordning och ser till att människor inte slår varandra på ett orättfärdigt sätt. Mm. Men det är så mycket mer än det. Det är så mycket mer än det som gör att jag inte ens går in på begreppet om lag och ordning utifrån hur man betraktar en stat. För det blir sekundärt i sammanhanget. Du skriver här om ekonomin och sådär också. Är det så att man har en egen valuta man handlar med där, eller hur fungerar det?
Och det är här jag menar, för att vi går tillbaka till vad jag pratade över, vad Orania gör som är väldigt, väldigt bra och som är inspirerande för många andra. Och det är att de inte frågar om lov, utan de agerar i enlighet med vad de vill uppnå. Så i det allmänna medvetandet i Sydafrika så tror folk att Orania har en egen valuta. Det är ju såklart olagligt, för staten sitter ju på det monopolet på samma sätt som de sitter på våldsmonopolet. Men bara att de har föregått i människors sinne att ja, men här har vi en självständig enklav, för de har en egen valuta. Så redan där så blir det att man måste betrakta självständighetsbegreppet inte utifrån ett binärt förhållande, utan på en skala över vart befinner oss i en egen form av suveränitet. Men de har ett eget valutasystem, för vi ska kalla det för det. Och det som gör att det är lagligt är att det är kuponger. Mm. Så en åra är en rand. Så den är peggad mot den sydafrikanska randen, 1-1. Och för varje åra du har i handen så är det motsvarande summa på den egna banken, om man har en egen bank då som är ett kooperativ. Och det här är ju för att skapa en form av cirkulär ekonomi som stärker ett samhälle som håller på att byggas upp. Just det, för då kan de ha randen på banken så att säga. Mm. Och sen de kan man ju teoretiskt sett ha på något räntebärande som på något sätt ger den här banken pengar som stärker byn eller staden. Ja. Varpå man använder de här som är peggade ändå till, alltså som är teoretiskt sett värt lika mycket som randen, för att handla internt. Så behöver man aldrig röra den rand som man sen kan, som också används för att till exempel handla med utlandet. Ja, exakt, och det är extra viktigt i Oranias fall med hur ägarstrukturen är orienterad där. Till det första så har man inte ett sånt här system. Om då kommer randen, den rinner ju mellan fingrarna som vilken fiatvaluta som helst. Mm. Men den kommer rinna ut från orten. Och det här är ett sätt att säkerställa att ja, men vi behåller pengarna här och alla affärer, det är legal tender i Orania. Alla affärer tar emot Oras. Och är du åker dit som turist så är det många som tar med sig Oras hem, vilket då i praktiken blir en donation till staden. Och sen är för varje Ora som är ute i omlopp så finns det en rand då som motsvarar den då som är i banken. Mm. Och på grund av att de har en ägarstruktur i Orania gör att de inte kan få vanliga banklån för att till exempel köpa fastigheter eller investera i liksom vissa byggprojekt. Och det gör att de måste låna av sin egen bank, vilket är en förklädd välsignelse. Alla de här barriärerna har ju gett upphov till att de har den här egna banken, vilket i sig skapar en självständighet för påtryckningar från bankväsendet. Vi ser ju i Sverige och i västvärlden hur bankväsendet agerar med ideologiska förevändningar för att stänga ut oppositionen. Mm. Och det här gör att de skapar ett oberoende från sådana påtryckningar. Och då de inte kan låna pengar från de traditionella bankerna, ja, men de pengarna som är inne på den här banken kan ju då lånas ut för att bygga ut infrastrukturen och nya byggnader och sådär. Just det. Jag tänker det som talar för boernas, alltså att det faktum att de har lyckats göra det här, som du säger, de bryter ny mark från ingenstans. Vi ser på bilderna här, de bygger den här staden, de odlar öknen helt enkelt, vilket är tydligt. Det är också att de har, alltså det de gör här, det är det de gjorde när de hamnade i delo med britterna. Då Fort Rekers gav sig rakt in i ödemarken. Det är ju samma sak som de gör här, så att det är 300 år tillbaka i tiden. Så det är ganska alltså minnet av de första Fort Rekers finns ju hos boerna på ett annat sätt. Om jag jämför med den svenska nationen, jag menar, vi såg en fryntlig man i en traktor tidigare med stort skägg. Han tillhör alltså första generationens Oraniabor. Han kom dit på 90-talet när det bara fanns ingenting där. Ja, och det var den åkermarken som han skördar och de bilder ni ser på, inte bara infrastrukturen utan på grönskan som är där. Mm. Det finns ett foto på hur det här området såg ut innan och det är ren halvöken. Mm. Nej, och det som händer är ju att det här är människor som är extremt alltså, driftiga. Det är bönder, de som kommer hade ju en know-how. På ett sätt som den svenska nationen har utvecklats till någon form av så här
ja, men vi sitter och säljer annonser, eller vi, alltså det är den här servicesektorn som har växt medan industrin har försvunnit, eller för den delen tung industri. Så att det är ett helt annat samhälle i Sverige mot Sydafrika, fullständigt annorlunda, vilket gör att vi kan inte ta Orania och sätta i Elgerås till exempel. Men däremot så kan vi se vad man kan åstadkomma på 30 år om man bara vill. Jag menar, hade de haft våra förutsättningar, husen står byggda, men andra köper dem, för nationella vill inte köpa dem, utan andra köper dem. Möjligheter till företagande finns. Det finns till och med, vilket somliga har använt sig av på plats, pengar att få från staten för att starta företag här. I Orania fanns det ingenting. Så att vi har det ju så långt mycket enklare än vad de här stackarna hade det. Mm. Ska jag avrunda snart, men Jonas, du har ju varit där flera gånger i Orania, och i Sydafrika i allmänhet. Men vad ska du säga, i Orania, vad spelar deras tro för roll? Är den närvarande, eller är det mer en sak? Nej, det är väldigt närvarande. Jag tror till och med att det är ett kriterie för att få bli medborgare. Eller jag tror inte, jag vet att det är ett kriterie. Du ska vara kristen och konservativ. Och hedra och vårda afrikande kulturen och prata afrikans. Det är de grundläggande kriterierna. Och sen på det är också att det är inte tillåtet med främmande arbetskrafter. Och det har ju varit det största problemet med Sydafrika. Att de anlitar främmande arbetskraft, alltså svart arbetskraft. Och genom den processen så bygger de upp sin egen minoritetsställning. Bara innan vi avslutar, frågan är vettig att ställa, ANC eller andra, hur har staten reagerat och agerat? Har man agerat mot Orania? Har man tid med det när samhället faller samman? Hur ser det ut med hotet från systemet? Jag tror hotet från systemet kan utvecklas över tid när Orania börjar aspirera på vad man kan kalla för kanske erkänd suveränitet. Och det är först där som jag tror att vi kommer få se någon form av kanske eventuell styrkemätning, när en stor skattebas börjar konsolideras i Orania, samtidigt som Sydafrika dräneras ekonomiskt och faller samman i vad man nu lägger in i de orden. Och då kommer man kanske få höra en retorik över att det här, dels på ena sidan, det finns ju liksom ingen coherent när man pratar med sådana här människor, men på ena sidan så kanske man får höra att det faller samman för att de här människorna väljer att lämna och flytta ut och bygga upp någonting där. Och utifrån den andra sidan så är det att de ska vara med och hjälpa till och göra det här vid alla sydafrikaner. Och så går man in och försöker att ta det man inte har rätt till att ta. Det kom frågor här. Hur beställer man boken? Vi tar det igen. Den släpps alltså på Fria Ord, som vi håller här i Svenskarnas hus 30 september. Det går jättebra att gå in på detfriasverige.se/friaord, så kan man köpa den här på plats. Veckan efter är du också på Svenska Bok- och Mediamässan i Stockholm. Då kommer den också gå att köpa på plats. Om man inte kan komma på Fria Ord eller på mässan i Stockholm, så kan man förbeställa boken online. Och det finns länkar här nedanför och en QR-kod i bild och sådär som man kan scanna för att komma direkt dit. Jag tror att det finns information också på din Substack, va? Ja, det finns det. Och det är jonasnilsson.substack.com. Jajamän. Så går man in där så finns det länkar och så vidare också. Och det är såklart ett utmärkt ställe att följa ditt arbete generellt på. Vi ska snart ta in Jalle Horn här i studion. Och medan ni byter plats så ska vi kolla på en trailer för en dokumentär som du också håller på att arbeta med. Som handlar om Orania. Om Orania. Det kan ge lite mer liksom bild till det vi pratade om alldeles nyss. Och vi kommer få anledning att återkomma till dokumentären när den blir aktuell. Men trailern finns uppe nu, så den kommer vi titta på medan Jonas och Jalle byter plats med varandra här i studion. Så tack Jonas för att du ville komma och prata om din bok. Ja, tack själv, vi syns på Fria Ord. Det gör vi, ska vi se om jag får igång den här trailern, det tror jag. 90s. Most conservative Afrikaners were well assured and very certain that we're just going to take back the country. Yeah. It's just going to happen. Either the ANC is going to screw up everything and just, you know, they're going to come back running, or we're going to, some people believe there will be a civil war in the 90s and
We're going to win and take back the country. You know, it can't. We can't give this country this bunch of clowns. You know, that kind of sentiment. And now a lot of Afrikaners believe it's just going to be fixed. It can't go any worse. You know, we're going to vote and the DA is going to take over, or I don't know, Trump or someone is going to come and fix everything for us. That sentiment of we can't give up the country. You know, we can't lose everything. Actually, the first thing that Iranians did already in the late 80s, early 90s, and to say we can't save everything. It's time to now do triage and decide what are we going to save. But there's no way we can take control or manage the entire country. We have to leave a lot behind and just focus on a small. And I'm saying there's a lot to conservative Europeans. I don't think they believe me. I'm saying you're going to lose your entire country. Rather focus on a small bit and save that. Because 10, 20, 30 years from now, you're going to be in a situation where you lost everything and then you really have nothing. Rather leave some of your beautiful cities and stuff, which has already demographically changed so much. Leave it behind, consolidate, focus on one place, save that. Then you can maybe expand a little bit from there. But trying to save everything will slice you so thin. Maybe in Europe they're still in a bit of a better situation. In South Africa, I mean, 2 million Afrikaans-speaking whites, of which maybe half or even less is conservative, and many are leaving the country every month. There's just no way that we can actually make some kind of move to rule over more than just a little bit that we can in a country with more than 60 million people. It's just impossible. Demographically, it's impossible. Our biggest issue is demographics. So how do you solve it? You create a demographically friendly area. And rather than trying to save everything, just save something. Just consolidate and save something. I think that's the most important lesson from Orania. Trying to save everything will cost you everything. And I mean, the borders are so artificial internationally, but especially in South Africa. I mean, it's some British guy went and he drew the border like that, and now it's the border. It doesn't really make any sense. So we must delete from our heads this idea of one South Africa, one country. It isn't a country, it's just some lines on a map. Så där har vi då trailern för dokumentären om Orania, och som sagt, boken är ju bara runt hörnet. Men nu, det låter det så här. Okej, vi har ett problem här. De har tömt skafferiet, ätit sig igenom visthusborden. Estonia, Sicily, Europe. Mayday. Three shots were fired at President Kennedy's motorcade in downtown Dallas. Ja, det är dags för Hem till historien. Och Jalle, medan vi har pratat med Jonas här, har du suttit och öppnat en massa dammiga stora böcker. Och, vad har hänt i historien denna vecka? Jag använder ju inte internet, va? Så jag måste ju hålla på med luntorna, vet du. Ja.